Okay, chatten. This game... Alltså jag är så jävla... Jag har stånd. Det ser så jävla bra ut! Det ser så jävla bra ut! Har du sett däcker också, eller? Usch! Okej, chatten. Den här videon är 26 minuter lång. We're gonna watch that shit right now. Okej? Okay? Och sen får vi se ifall ni också får stånd. Okej? Okay? Så kan vi alla kollektivt ha råbång här. Okej? Okay? With the recent news of Amazon's new world being delayed until 2021 and many hungry MMO fans being disappointed by this news, I decided that today I want to talk about the upcoming MMORPG that I personally believe to be the most promising, Ashes of Creation. Before we jump into it though, this video has no sponsor and took me a crazy amount of time to make, both with research, fact-checking and editing, so if you'd like to support my work for free, this game has an affiliate program that everyone who makes an account has access to. My link to this can be found in the description below, and all signups to Ashes of Creation... Alltså, Ashes of Creation är typ... Om du tar alla MMORPG som redan finns och slänger ihop dem till en stor grej. Alla dåliga grejerna tar du bort. Oh my god. Ashes of Creation is a western-made sandpark MMORPG that's focused on a strong mix of both PvP and PvE content. This game was initially kickstarted 3 years ago, but was already fully funded to completion via private investment from the game's creative director, Stephen Sharif. Unlike many of the Eastern MMOs that have had Western releases over the past few years, Ashes of Creation has consistently said from day one that there will be no pay to win in this game. Due to this, the game will operate with a no box cost subscription. $15 sub fee, alltså $15 i månaden för att spela det här spelet. Och för ett MMORPG, that's fine to me, you know. Det finns ingen pay to win. Du behöver inte köpa ett större pris i början och sen betala lite varje månad. This game is about to make me cancel my Viaplay subscription, you know. That's how good it is. Tänk så här. Jag är så taggad på det här spelet så jag skulle lätt kunna betala 150 spänn i månaden för att få spela det. Fee business model with a cosmetic only cash shop. Tack så mycket Janji för att du streamar. Creation the MMORPG that I'm personally the most excited for is the sheer scope of the project. This game seems to be combining all the best aspects from all the top MMOs over the past 10 years and combining it into one game with all of that being tied together by the game's most unique feature, its node system. That is so jävla coolt. In the world in Ashes of Creation, there's points of interest on the map called nodes. These nodes are basically areas that can progress to different stages of civilizational development as players kill monsters, quest, gather, and adventure within the nodes area of influence. Starting out day one when the game first launches, the world will be pretty empty. But let's say you and a group of friends all decide to kill mobs and gather in a certain area. Over time, you'll be contributing XP to that area's node, and an expedition will appear with quests. As more players are drawn to that area, it will level up into an encampment with more quests, more NPCs, and more opportunity. After that, the node levels up into a village, town, city, and finally a giant sprawling metropolis with more opportunity, world events, and quests appearing at each stage of development. Now, jag vet inte om ni förstår vad han sa här. Det kommer liksom finnas. Alltså till, spelarna skapar världen. Okej, okay, så när på dag ett så kommer alla server vara helt tomma på byggnader. Det kommer inte vara någonting. Så man bara går ut, du är i en node liksom. Oh no no, Ekerox. I've seen the dev talks, man. This is not gonna disappear, man. Det finns områden. Tänk er som landskap, va? Inne på en server. Säg om du är i Medelpad. Och gör quests där och så. Och fler spelare i Medelpad gör quests och får XP. Så kommer all den XP:n att samlas till Medelpad. Till slut så levlar Medelpad upp. Och typ blir en stad eller ett camp. Och så levlas du upp mera, får du nya quests där. Och till slut så blir det en jävla storstad. Där du kan köpa hus. Du kan vara, man kan bli borgmästare i den staden i Medelpad. I Sundsvall liksom.
Och liksom, och den noden, det landskapet, om andra landskap runt omkring också vill växa, då måste de förstöra Medelpad. Då måste de attackera Medelpad. Och du som är, liksom, som bor i Medelpad, måste hjälpa till att försvara Medelpad så att de andra landskapen runt omkring inte förstör Medelpad och har sönder ditt hus. Oh my god, it's so good. That's a very simplified explanation of the Ashes of Creation node system, but on top of that there's also a lot of variables within this system. For example, at launch there will be 103 different possible node locations. 103 and the location landskap node dictates the quests and world events triggered upon development. At this point you're probably thinking, well, what happens when every node reaches its final stage? Wouldn't that become boring? Well, due to how the system's designed, this isn't possible. In leveling up one node, you lock out the possibility for adjacent nodes to grow to the same size. To change this and de-level a node so that adjacent nodes can progress, players will need to participate in a PvP node siege to destroy a city, for example. Alltså, det är Ekerox. Det är liksom, alla de här nodesen va? Du, säg om jag bor i en node, och så blir min node en hög level. Och så vill de bredvid vill levela upp sin node. Då kommer de behöva attackera min node för att min node är för stark för att deras node ska kunna växa, förstår du? Så det kommer alltid vara det här kriget av att, ja. No, yes! Yes! Fuck, det är så jävla hype! Vänta, Aisen skrev till mig. Soft, let me know. Kanske blir Rocket League med Aisen sen, efter det här. So the town exactly, so to it has room to grow, and different content can then be unlocked. The way the system is designed intends for long-term player-driven replayability, where each server will have a different history of development and unlocked content. No two servers will be the same. An MMORPG with a true ever-changing world. Probably streaming a bit of Rocket League later. There will also be a lot of diversity here too, as the node will take on the architectural appearance of the race that contributed the most XP to its development. Alltså, hör ni? Säg om jag spelar som en elf, okej? Okay? Jag spelar alltid som en elf, okej? Okay? Då kan du hålla din node på ett och de nodesen bredvid kan inte bygga någon klass. Jo, kolla här. Det är först när en node blir högst level så kan andra nodes inte bli högst level. Förstår vad jag menar? Så att andra nodes kan vara level 2, 3, 7, whatever. Men när en node är högst level, då kan inga nodes runt omkring bli högst level. Ja. Det han sa nu. Om jag kör som elf. Och elf, alltså alla som spelar i den här noden. Om majoriteten av dem som har gjort XP är elf, så kommer staden se ut som en fucking alvstad. Om dvärgarna gör mest kommer det bli en dvärgstad. Om orks gör det mest kommer det bli en orkstad. Fattar ni vad coolt det är? Usch! Det här spelet kommer inte släppas på typ 10 år säkert. Fuck, jag är så jävla hypad. Och jag vill dra in er i skiten med mig så ni också är hypade för det här. Hej Casino Cashy, välkommen till Hype City. So let's say a guild of orcs went to an area and contributed the most XP to a node, building it up to a town. Aisen, mannen, this will ruin my life. Men jag kommer älska det. Ny MMORPG. Som släpps om 100 år, säkert. Det är early development fortfarande, men det är första alfan i höst. Och folk kommer få streama det. Och jag tror att Summit kommer streama och jag älskar att kolla på Summit när han streamar. Så i höst kommer jag bara sitta och... Ni kommer inte se streams här, jag kommer kolla på Summit här till. Men de kan bli level under, men man måste ha sönder en stad med maxa level för att själv bli maxade. Jag tror det, Ekerox. Jag tror det är så. Är det typ som WoW? Det är samma genre som WoW. Men... It's so much more than WoW, man. Holy shit. You've then got a town with an orcish aesthetic. Maybe a guild of dwarves wanted to explore a node in the mountains. They some extreme reaction. Their own dwarven city in the mountains. The aesthetic of the node changes at every level of development based on the race that contributes the most XP to the node. On top of all this, each node in the world will be assigned one of four possible node types, with each having unique benefits. You've got divine, economic, militaristic, and scientific. Så beroende på vilken
vilket sätt man vill spela spelet, kommer man bo i olika nodes. Så det kommer vara så här military nodes, trading nodes. Liksom, om jag gillar att köra trade för att jag har kört mycket Arcage. Då var jag en av tradersna i våran guild, Devilish. Så jag gjorde trade runs hela tiden. Så jag kommer ju säkert leta efter en economic node liksom. Där jag kan vara en trader och göra trade runs. Men de här trade runsen kan bli attackerade av spelare. Holy shit, jag behöver folk med mig. Vi sitter och kör typ Minesweeper på Summit Stream. True. For example, will give different building options for players to manage in the node, such as libraries, colleges, and artisan buildings. Whereas if they leveled up an economic node, they could build markets, stock exchanges, and trade-focused buildings. Each node, upon hitting the village stage of development, will have a one-week cooldown before node elections begin. In this, players can try to become the mayor of the node. As a mayor, you get to allocate resources, set the tax rate, and initiate quests to advance the node, as well as choose building projects contained within that node. The way the mayoral election system is designed is different for each node type. For scientific nodes, it's a popularity contest where you vote another player in. For economic nodes, it goes to the highest bidder. For divine nodes, the player with the most node-related service quests completed will become the mayor, and militaristic node mayors will be decided via a last-man-standing battle royale-type mini- Det är så jävla coolt! Det finns så jävla många olika sätt! Okej, det finns fyra olika nodes, va? I en node så är det så här, mest röster blir borgmästare, ja. I den andra så är det den som betalar mest pengar i economic trading. I den tredje så var det, vad fan sa han? Den som bidrar mest, XP typ. Och i den fjärde så är det battle royale type last man standing. Hell yes, Sevadra. Hell yeah, man. Tjena Erkan, blir det gett att göra? Kanske. Tjena Jannika, välkommen. Jag och Melo, lollpop. Jag hoppas det blir så jag hoppas det blir bra. Obviously bad mayors will be a thing that exist in this game, so every month the election process will happen again so that other players have the chance to challenge for mayor. Other than its node system, Ashes of Creation is also aiming to have a diverse range of content to appeal to pretty much. Hey, Janj. You're doing a good thing, my friend. That's a good thing. Det är stort av dig. Och du har någon Discord. Och sånt där. I don't know. Keep going strong, man. Det är viktigt att vi highlightar mentala problem. Mentala problem och så jävla dåligt ord. Val, gloten, du är dum i huvudet. Jag har mentala problem. Jag mår bra, Jannika, tack för frågan. Hej Darwin! Ja, jag vet. Och fy fan, i det här vädret med Darwin. Kommer ju inte kunna... Kommer ju halka. Så lökig man blir. PvP content. In Ashes consists of open world flagging, caravan PvP, duels, battlegrounds, castle sieges, node sieges, arenas and guild wars. But before all of you PvE play. Alltså det är så jävla mycket att ta in här. Så PvP-systemet kommer vara allt helt enkelt. Man kan köra PvP var som helst oavsett level. Yeah, Darwin, I know. I wanna be there. I wish I could have been there, man. Du kan PvP överallt. Någon snubbe ut och questar, du kan gå och döda den. Men det finns liksom en risk-reward system. Han förklarar det här nu. Jag tror han tar det ganska långt. Så sättet som det är på att om du dödar oskyldiga och de inte attackerar tillbaka, då kommer du få lite corruption. Om du är level 50 och dödar en level 5 som liksom inte står en chans, då kommer du få mycket corruption, you know? Och det kommer finnas guilds specialiserade
på att köra bounty hunting efter folk som är korrupt. Och du kan bli av med din corruption om du kan hålla dig borta från bounty hunters så här länge nog. Fatta vad coolt. Vissa kommer köra det här spelet och vara bounty hunters. De kommer bara gå ut och jaga efter folk som dödar oskyldiga. Noobs som står och farmar svampar liksom, level 1. Och de här som har askul och dödar noobs som farmar svampar level 1. De måste hålla sig borta från snuten liksom, länge nog. Måste grinda bort det. Innan de blir dödade av bounty huntern. Men om de lyckas döda bounty huntern så får de asmycket XP. Om bounty huntern lyckas döda dem får de asmycket XP. Oh, this is the best game ever. Maybe. Vi hoppas på det. Darwin, du borde kolla igenom hela den här videon när du får chansen. Usch! Jag satt nyss och åt middag och kollade på när en utav, han som har fundat det här spelet, han som kom på de här idéerna, developern, main developer av spelet, när han pratade i 1,5 timme med Shroud och Summit om det här spelet. Och jag, alltså jag är så, usch vad spänd man är i brallorna. Så det är som ett jävla campingtält. Scouterna har varit här och slagit upp hela jävla, usch. Hey Umbra, how you doing? You are gonna play this fucking game. All of us are gonna play this fucking game. We're gonna have the best guild fucking ever. We're gonna be in a fucking node. We'll have our society. Umbra. Oh, I'm so excited. A penis enlargens. Yes. Marble Guild takes over. Oh, yes. Oh, that would be insane. I'd join it. I'd join that guild. Actually, I want my own guild. But I also don't want my own guild. I want to have a big guild. Like when I trading, armory or military, scientific. Ooh! Simon! Simon, 10 månader. Vi kommer närmare och närmare och ett new. Tack och bock. Tack och bock. Simon, tack så jättemycket för att du fortsätter supporta min stream. Tack för att du är en bra mod. Usch. Tack. 10 månader. King. Jag kan inte allting om de olika nodesen liksom. Vi kommer närmare och närmare. Hur mycket kommer det kosta? 150 spänn i månaden. Subscription based, which is, you know, it makes sense for a game this large. De har hållit på i 5 år redan med development och kommer säkert ta 5 år till, 3 år till för att hålla det här levande utan ett pay to win system. Du kommer inte kunna köpa någonting i spelet för riktiga pengar, ingenting. För att det här spelet inte ska dö, it makes sense, you know? Att de ska kunna vara aktiva med det här spelet som developers, it makes sense to me. It makes sense. Sorry, Utter Power, välkommen. Jag har inte blivit någon ny emot än, jag ska kolla in på det dock. Ja, kanske sen, jag ska köra Rocket League. For the open world PvP, you'll be happy to know that this game has anti-grief mechanics in the... Ja, jag pratar om det nyss. ...become weak. The game will have players on site. I heard pay to win system. So now I'm third in the bit leaderboard. Bro, man. Did you do the exact amount that you needed as well? Okay, jumped up with about like 300 bits. Umbra, 1,399 bits. That's a pay to win system right there. Jumping up on the leaderboards. Umbra, thanks a lot, my friend. Climbing up to the third spot. That's insane. That's so fucking much, what do you call it? Support, man. Thanks a lot, Umbra. You're a legend. I appreciate that a lot, Umbra. Miss you. No, we haven't really ever spoken much. But you're a legend. Umbra plays to pay to win games and marble for kickflips and nothing else. You won't even play Valorant or Rocket League. That's a sin right there. Not playing Rocket League, that is.
do what you want with Valorant. Hey Shay, sir, like it. Hard boss, Simon. Demon Ashes is designed to reward gameplay due to storage being localized. I don't think I get my world record back. Areas of the map having thanks a lot, Umbra. Thanks. Access to certain resources. Det här är det som jag kommer vilja göra säkert. Transporting goods. Köra karavaner och bara mysa, snacka skit, ha det trevligt och sen bara bam. Blir man attackerade. Attack, defend or ignore. Caravans can transport. Och så kan folk välja om de vill gå till karavanen och försvara den och få XP på det sättet och pengar. Eller om de vill attackera den för att loota karavanen. Oh my god. Yeah. Det är så jävla mycket. Det kommer att bli en månadlig event i vilken guilds kan fight in a 250 vs 250 battle to take control of one of the 5 castles in the world. Node sieges are different to castle sieges and are the catalyst for change in the world. Okej, okay, så han gick igenom castle sieges lite snabbt och sen gick han direkt in på node sieges. Castle Sieges vill jag peka på lite grann. Det finns 5 slott på en server. Och de här har ingenting att göra med nodesen och sådana grejer, utan de här har att göra med guilds. Okej? Okay? Klaner liksom. Om en guild äger ett slott har de massor med extra grejer och det är rätt så mäktigt. En gång per månad tror jag han sa, va? Så kommer man kunna attackera det slottet. För att försöka ta tillbaks det. Fatta vilket... Fatta så här bara. Det är liksom nu så här bara. Det är 5 dagar kvar till Castle Siegen. Det kommer liksom vara event som jag faktiskt kommer känna att jag kan vara taggad för. Usch. Det är jävla kul. Och det finns flying... Okej, okay, han kommer till det sen tror jag. Jag behöver inte prata om det nu. En gång i månaden kan man attackera de här slotten. Helt enkelt. Node sieges can last up to 2 hours. If a node is successfully defended, it can't be attacked for a certain period of time in relation to the level of that node. A village, for example, can't be attacked for another 20 days. Ja, man måste dedikera sitt fucking liv till det här spelet, tror jag. Fast ändå inte, för att, lyssna här. Man kan inte göra allt, okej? Okay? Och om du är med i en guild som har ett slott, då är ju allting du fokuserar på är ju den nästa fighten. Right? Vi måste försvara vårt slott. Det är den gilden fokuserar på. Är du med i en trading guild? Allt du gör är att trada. Du kan inte köra liksom, du kan inte vara överallt liksom. Så jag tror att du kommer vara väldigt fokuserad på din grej som du gör i spelet på just en specifik karaktär. Du kommer inte vara någon bounty hunter, trading guild leader, mayor of a town hybrid. Du kommer ha din grej att göra liksom, och de andra har sin grej att göra. För jag menar, så här är det. Det finns 4 stycken olika stages på node. Om man attackerar en node och misslyckas, så är den noden safe en viss period, minst 20 dagar. Är den högre level är det 30 dagar, högre level 40 dagar. Är den högsta level så är den säker i 50 dagar. Fatta då om du är en node bredvid en metropolis. Attackera dem. Oh, vi var så jävla nära men vi fick dem inte. Då måste du vänta nästan 2 månader på nästa försök. Fatta vilket jävla event det kommer vara. Efter de där 50 dagarna. Varenda jävla node kommer ge dem stryk alltså. Alla nodes runt kommer... Ja! Så jävla kul. Alltså jag är så jävla taggad på det. Whilst a metropolis cannot be attacked for 50 days if successfully defended. Additionally, once a node siege is declared, there's a period of time where many services in the node are shut down in preparation for war. Holy fuck. Okej, okay, vänta, det här har jag missat. Det kommer inte vara så här att du chillar och så bara oh jävlar, vi blir attackerade. Ring boysen. Ja, häcker också. Det är upp till 10 000 spelare på en server. Hej, Elin, hur är läget? Okej, okay, så det här har jag missat, men... Ja, jag vet inte, Chispa. I don't know, man. Jag har sett playtests. Ser ut att funka. Ja, det är cap.
det är cap. 8 000 till 10 000 säger de. Men 50 000 cap på antal konton som kan vara aktiva på en server, om man säger så. Så helt enkelt, på en aktiv dag kan det vara 40 000 som inte kommer in på sin server. Så man vill ju helst vara på en server som kanske inte är maxad. You know? What's this game? Ett MMORPG som är in early development och jag är astaggad. Jag mår bra, Elin. Jag mår bra. Jag är så jävla taggad. När man bestämmer sig för att attackera en node så kommer det inte hända direkt. Det kommer vara en period liksom så här. Okej, vi attackerar dem. Bam! Det händer om 5 dagar. Liksom. Då måste man ju fan vara där alltså. Men det som händer under de 5 dagarna är att de i noden kan inte göra någonting. De kommer inte åt sina resurser eller någonting. I think. Ja. Det står där nere. Many services are shut down during the siege declaration period and instead are replaced by preparation quests or services for the siege. Så då är det typ så här. Det finns ingen release date. Jag kan kolla det här. Jag har det faktiskt. Free Alpha. Alpha 0. 2017. Då hade de jobbat på spelet i 2 år redan. Battle Royale Stress Test 2018. Det andra Battle Royale Stress Testet var några månader senare. Battle Royale Open Beta var i 2018. Battle Royale Early Access var 2019. Castle Siege Mode Closed Testing 2019. Battle Royale Testing slutade i år, i mars, 10 mars. Och sen står det så här. Castle Siege Mode After Alpha 1. Och den har inte varit än. Horde Mode After Alpha 1. Alpha 1 Early Look Livestream. Den var i mars. Limited QA Testing var i maj. Limited QA Testing utan NDA är right now, tror jag. Det ska pågå just nu. Och de la ut för 2 veckor sedan en video med 2 timmar bara gameplay. Jag tror det har med det att göra. Alpha 1 release, no NDA, fall 2020. Nu i höst alltså. Och det är det som innebär att vissa streamers, content creators och andra kommer få tillgång till att testa det här spelet. Och no NDA betyder att de får göra content på det. Så vi kommer få se. Vi kommer få se det. Och sen är det Alpha 2. Då står det Persistent Alpha. Den kommer inte stängas. Och sen så kan man göra. Man kan vinna betan. Och den kommer vara. Efter alla alfa. Så jag vet inte när det blir. Och det är 2 stycken betas. Och sen är det Head Start för Crowdfunding Backers. Crowdfunden var 2015. Så den har vi alla missat. Tjena Robli Bobban, hur är läget? Så där har vi det enda pay to win grejen. De får early access, head start, pre-release. Och sen så är det release, to be announced. Och sen kommer det vara major releases med DLCs varje kvartal, alltså var tredje månad. Och minor releases varje månad. Vinna access, du kan bara pre-order. Nej, no pre-order. De kommer att lotta beta-testers. Och sen när betan är över, då kommer de som var med och crowdfundade det här spelet 2015 få spela. Typ 2 dagar innan the official launch. Så jag tror att de som crowdfundade kommer liksom vara de som startar Node-expansionen på alla server. For a village siege, there's 2 days notice, and for Metropolis, there's 5 days notice. These node sieges can only be declared within a certain period of the server's prime time to give everyone a chance to attend. If a node siege is successful, the node is reset to 0. Star Mountain, tack för att du streamade. Resources stored in that node will lose some of those resources, and real space player housing will also be destroyed.
Guild Wars are another separate PvP system in Ashes of Creation, which basically allows guilds to declare war on each other and receive certain objectives to meet a victory condition. This system isn't fully fleshed out as of making this video, but it seems like a more in-depth version of what Black Desert Online Time has, with objective-based components mixed into it too. Give a fool, guilds can be at war against multiple other guilds at the same time, and Guild Wars operate outside of the game's corruption PvP flagging system. I think duels, battlegrounds, and arenas are fairly self-explanatory features that Ashes of Creation will have that we all like to see in MMOs. Not for horsey noses. But overall, when it comes to the PvP content this game will have, it sounds like everything I've ever wanted in an MMO, from the risk versus reward of the caravan system to node sieges being the catalyst for change. Also, see, and here's another UI, you know. Health bar, mana, stamina, allt där nere. Så jävla snyggt. Compressed. Och snyggt. To the prestige of your guild owning one of the 5 castles on the server. It seems like this game has PvP content for everyone from casual to hardcore and everything in between. PvE content will play a massive role in Ashes of Creation and features content in the form of quests, open world dungeons. Allting med PvE som jag sätter i spelet är ganska basic. Relativt likt andra MMORPGs. Så som Arcage, ESO, det är de jag har spelat. Det är de jag har spelat mest, om man säger så. Så pretty basic, men det liksom finns så här boss raids som går upp till 40 spelare. Som tar in. Akta overhypa. Lord knows jag blir besviken efter hypat i år förut. Yep, I know. I'm watching out. Men jag kan inte hålla mig, ärligt talat. Så därför så, jag känner så här, fan, nu blev jag alldeles för hypad. Och därför så kollar vi på den här videon live på stream nu. Så att ni dras ner i skiten med mig så vi alla kan vara hypade tillsammans. Instanced dungeons, open world. Så det minsta man kan köra när det kommer till PvE raids och sådana grejer är 8. Open world and 20% of them being instanced. There will be no group finder in this game, so you'll need to join guilds and find party members via social interaction if you want to partake in a lot of PvE content. De typ forcar social interaction i det här spelet. I'm fine with that. Några kanske tycker att det är fegt, men ja, I don't know. Monster coins, vi skiter i det här. Types of quest. What roleplay content. Där säger de typ bara att det finns massor med bra content för roleplayers. Why no group finding though? Det är för att det är typ så här, det är capat på, om du kör minsta storlek, alltså 8, så kan du vara en grupp på 5 och köra den. Och den kommer inte att fylla ut ditt party till 8. Om du kör en som är capad på 40 som är den största, så kan det vara 3 grupper som är fyllda med 8 spelare i varje. En grupp som kanske har 5, en grupp som kanske har 1, you know? Så det finns caps på 8, 24, 40 tror jag det var. Men jag vet inte varför det inte finns någon gruppförening. Men det är typ så här, du ska göra ditt med din guild typ. Du är i din guild eller med dem i din node. Det är typ society based spel typ. I think. När det kommer till PvE, raids och sånt. Det mesta är open world liksom. Player housing. This is pretty cool. Det är väldigt likt Arcage, vilket jag gillar. Races. In Ashes of Creation. Det finns olika races. Ja, Darwin, jag tror det. Jag har inte sett någonting illa. Jag har sett några lite kritik som folk har sagt, men det är väldigt snålt med det. Här är alla klasser som finns. Och om du säger, om du väljer liksom den här klassen och så väljer du vara en speciell sak. Och så levelar du upp till typ, jag tror det är level 50 har jag för mig att jag har hört, men jag tror det är fel. Det kan vara mycket lärare, kan vara level 5. Jag kan ha hört så fel. Då får du välja en annan grej. Som sammanfogas med din första grej. Och ändrar din karaktär. Så du kan vara en fighter mage.
eller en trader healer. Alltså förstår ni vad jag menar? Du är två klasser liksom. Och det kommer finnas så jävla mycket olika kombinationer om man säger. Class and professions. I don't really care right now. Combat-systemet är en dealbreaker för vissa, vet jag. Ja, precis, tar vi. Precis. Här. Det är blandat action combat och tab combat. Var det Rage Shadow Legends reklamen? Jag missade den. Så det här är lite konstigt. Va? För att action combat är definitivt det bästa tycker jag. När det känns som att man gör grejer. Tab combat alltså. Mm. Men man kan ha upp till 75% av vilken som helst. Du kan inte köra 100% AOE tab. Eller bara action based liksom. Vi får se hur det blir via testing. Det finns 4 stycken spawn points. Därefter väljer du hur du kör. Du kan vara... om jag och Darwin spelar här tillsammans kan han vara en dvärg och jag kan vara en alv. Och jag kan ändå spåna in med honom i dvärgområdet och göra quests där. Man är inte låst till en del av kartan beroende på vilken race man är. Skillnad på tab och action, det har med aim system att göra, tror jag. Jag har inte förstått jättemycket om det egentligen. Men jag vet att Arcage har tab combat, tror jag. ESO har action combat. Man kan typ jämföra det med att jag tror det är typ så att i action combat måste du faktiskt sikta de flesta av dina abilities och träffa själv. Och tab combat är liksom så här det autolockar på folk. Mer realistiskt som du är dvärgen. Darwin! I have no comeback. Kanske missade, men hur är det med klasser? Jag hoppade över den delen i stort sett. Men vi kan kolla lite på det. As with every good roleplay MMO, Ashes of Creation will feature a wide range of races. Currently the game is planning on 9 playable races for launch, each of which have different cultures, which will be reflected in the appearance of nodes that they contribute to the most. You've got 2 different variations of humans, dwarves, elves, orcs, and a race called the Tulnar, which live underground. Different races will have different racial abilities, and each race will have different base stats. However, there will be no gender lock for any of the races, and every race can play as every class. Other nice RP features the game will have include an extensive emote system with interactable furniture, the ability to lean against scenery, sit on benches, and dance with other players. You'll be able to play parlor games with other players inside of taverns, some being dice games, others involving cards. You'll be able to join... Wait, hold on, let me zoom out, come on. Why am I so zoomed in? Det här strecket är inte rakt. Fan. There we go. Darwin is taller than Gluten. Look at this. Look at this line I made here. Look. You see? Jason, come at me, man. Let's have a length contest.
Join different types of social organizations in the game, such as the Scholars Academy, Thieves Guild, or Traders Company. And there'll also be a marriage mechanic in the game that may unlock special quests and further functionality with player housing. Overall, from a roleplay perspective, it seems as though there's going to be more than enough choices and customization in Ashes of Creation that each player's journey in this game will be completely unique, and it will also have all the immersive social elements that can help bring people together in an MMO. Ekrox skickade en grej till mig här. Att man kan... det här är väl som räknas som en del av crowdfunding-grejen. Man kan pre-ordra spelet. Så du kan komma in i både alfan och betan, verkar det som. Och du får lite cosmetics och sånt också. It seems. Okay, let's talk about group finding. Jag vet inte vad deras plan är med group finding och att det inte finns i spelet. Så att när jag säger det här att det kommer finnas olika, att typ en åtta grupp som inte är fylld till åtta, bara har en i sig, räknas in till en max 40 lobby. Det säger jag bara för att developern sa det när han pratade med Summit. Shroud ställde den frågan, tror jag. Och han svarade på det viset, typ. Men när det kommer till groupfinding, I don't know. Om man liksom kan queua upp för att få ett fullt party, även om du inte innan dess är med i ett fullt party. Jo, så är det nog. Du kan inte liksom queua open, om man säger. Du måste ha ett pre organiserat party när du queuar in för raids och sådana grejer. Så är det. Och om man tycker det är bra eller inte, det vet jag inte. Det är nog olika för alla. Men Darwin, som du säger, så tror jag det verkar som att du är inne på att det spelar ingen roll om det finns eller inte. Det kommer, alltså om det hade funnits, hade det ändå inte påverkat dem som kanske har alternativet att välja, vill vi queua open eller inte. Men det påverkar dem som kanske inte har partyn pre-established. Right? Det är så du tänker. Kanske påverkar de spelare som inte har polare. Eller som kanske inte har ett community som de kan interagera med. Eller som kanske inte har en guild som de känner att de kan hoppa in i. Hela skiten kan egentligen lösas av att man groupfindar guilds, parties och så vidare. Ja, och det kan man. Du kan gå med i guilds. Liksom. Istället för en specifik instans. Ja, precis. Så jag tror det Ashes of Creation vill är att man är typ med i en guild och inom den guilden ska du hitta folk som du kan göra partyn med och raids. Jag tror det är det som är deras gameplan lite grann. Med det. Memo. I think. Types of professions and life skills in Ashes of Creation are referred to as artisan classes. Ja, det här är typ bara, du kan ha olika jobb. Which is great, I love it. Jag pratar så jävla mycket så jag har knappt koll på videon. Classes and combat system. Vi är inne på det. Just det, så här också. Om man är corrupt, alltså om du har dödat oskyldiga. Som inte attackerat dig tillbaka. Så kommer, när du dör, kommer du kunna droppa din loot. Andra spelare som inte är corrupt kommer inte droppa sin loot. De kommer droppa material och sådana grejer. Vi vill bara inte ha ett WoW 2.0. Det här är inte som något MMORPG som har släppts än så länge, kan jag säga. Det känns som att alla MMORPG som man ser är samma grej. Alla som jag har testat, om det så var Lord of the Rings Online, Elder Scrolls Online, Archeage. Det känns som att när du öppnar upp det spelet och startar. Jag har inte nått endgame i något av de här spelen förutom Archeage. Men när du startar upp spelet, då känns det väldigt mycket same same. Questing känns oftast same, väldigt mycket same same, you know? Och det känns som att det här spelet är lite mera
Rust-inspirerat. På det sättet att när du går ut och minar för mineraler, när du går ut för questar, så är det alltid en risk. Som Sea of Thieves. Open PvP all the time, you know? And I love it. Okej, okay, så det känns som en väldigt bra grej för det här spelet. Open PvP. These are split into three different trades: gathering, processing, and crafting. Gathering professions consist of fishing, herbalism, lumberjacking, mining, and animal taming. Processing professions basic. Det är något som ser jävla sjukt, jag hörde dock. Animal taming. Om man levelar upp mycket animal taming och du är med och gör world bosses, har du typ en sån här minimalistisk chans att det droppas ett ägg. Du kan få ett ägg, okej? Okay? Och om du är bra med animal skills, så kan du få det här ägget att kläckas. Och då får du ett djur. Och det här djuret kommer först vara en bebis. Och sen växer upp. Och när det blir vuxet så kan du flyga på det. Och det här är så rare. Det här är jätterare, den här grejen liksom. Och de enda andra som kan flyga, alltså kunna flyga på djur, de enda andra som kan göra det är guild leader som håller slott, alltså 5 stycken per server, och borgmästare i Metropolis, alltså den bästa noden. 5 till. 10 stycken på servern. 10 stycken på en server har möjlighet att ha flying animals på en och samma gång. Så fatta om man ser någon. Det kommer bli så jävla coolt. Fatta att det är 10 000 spelare på en server och 10 utav dem kan flyga. Vad är procenten på det? You know? Vad är procenten på det? Oj, fel håll. 10 delat på 10 000. Det är 0,001% på servern som kan flyga. Och om du då får ett sånt här ägg där du kan få ett sånt djur. Wow! Du är den elfte, liksom, förstår ni? Det kanske, de estimerar att det kommer vara ungefär 20 stycken per server som kommer ha tillgång till flying at any given moment. För att flying är alltid limited. Så här är det. Djur har liv i det här spelet. De kläcks, de växer upp. De är ett djur ett tag. Det här gäller alla mounts. Inte bara flying mounts. De har sitt liv. De lever i kanske 2 månader. Dead. You gotta get a new one. And I'm gonna cry. I'm gonna cry when my mount dies, man. Fattar vilka äventyr de kommer göra med sin mount, liksom. Och du kan breeda olika mounts. Du kan, om du är bra med det här animal breeding, kan du ta en häst och en sköldpadda. Du har en hästsköldpadda mount. There you go. En höldpadda. En gest. You know? Så alla kommer ha olika mounts beroende på vad de har valt att para, liksom. Det var så jävla coolt. Refine raw material via the use of certain freehold buildings, such as forges to process ore into bars. Classes and combat system, adventure and world, seasons. Det här är coolt. Tänk er så här. En vecka är det vår, nästa vecka är det sommar, nästa vecka är det höst, nästa vecka är det vinter, sen blir det vår igen. Och så kommer det rulla. I've been looking for this. Max level will be 50 at launch. Okay. Här är det här med flying mounts grejen som man pratar om. Legendary status. The mayor of Metropolis nodes and through legend. Ja, Ekerox, den kommer suga. Och typ om du alltså alla kan hitta ägg. Okej, du måste inte vara bra på det här animal herbing grejen för att hitta ett ägg. Men om du är dålig på den och sen det här ägget kläcks, då kanske du får ett mount som har en livstid på en vecka. Är du bra på animal grejen, då kan du få det att leva för längre, liksom. Förstår du? It's amazing. Very limited time dragon eggs that players might. Här ser vi någon som typ har tagit en fjäril och ett lejon och bara idka samlag. Hur det gick till, det är en bra fråga. Men han har fucking ett lejon med fjärilsvingar.
You know? Kommer det gå någon gris och panda? Obtained from a world boss. It's unlikely there will ever be more than 10 players per server with temporary access to flying. And when you consider that each server will have a population of between 8 to 10,000 players, seeing them will be really epic. It's also worth mentioning that fast travel will be extremely limited in this game, as the developers want distance to make. Next, I want to talk about why I believe this is the most exciting upcoming MMORPG, and why this game isn't just a pipe dream, rather something many people, including myself, will be testing with no NDA before the end of this year. Darwin, listen now. Nu kommer han prata om varför han tror att det här inte kommer bli en bajs i trosan, liksom. Ja, Darwin, de har nog höga hopp, men jag tror att de har baserat storleken på servers från sin crowdfunding. Som exploderade rakt upp i taket, typ så här, $3 million på en vecka eller något. Ja, okej, okay, Darwin, det är okej att vara pessimistisk. Eller pessimistisk är det ju inte. Det är okej att vara skeptisk. Vad det jag tänkte säga. Det är helt okej. 100% rätt av dig. Jag flög förbi. Jag flög förbi den porten. Long time ago. First of all, it goes without saying after everything I've just explained about the game, it will be the most ambitious fantasy MMORPG ever attempted. The game will truly have something for everyone. It's not just a PvP MMO or a PvE MMO, it's a genuine PvX MMO that has pretty much everything. Usually, when a new MMORPG is announced and they talk about their plans when it comes to game design, it's always vague. There's a ton of question marks on many core systems, and it doesn't take long before players can look at the ideas of the developers and straight up say, this is a bad idea, this won't work. New World has been a perfect example of this since the first time I tried the game in 2018 to recently when it announced its delay. When it comes to the game design of Ashes of Creation, it seems to me that almost every aspect of the game has been clearly thought out, and thanks to years of Q&As between the community and developers, we have a clear blueprint for how this game will actually play out, if you care to read it on the Ashes of Creation wiki. When it comes to the core game design systems, there's nothing I'm overly concerned about. Everything seems to make sense and follow a strong design principle of risk versus reward. For me, the only real question mark I have about the game is how fun will the combat be? What does their 75% action tab hybrid combat system actually play like? Det här är väldigt sant. I think if they can nail that and just follow the blueprint for this game until completion, it will be a guaranteed success. Ashes of Creation is primarily a privately funded MMORPG made by an MMO fan frustrated by the direction of the genre, who was extremely successful in business earlier in life. Since I first covered this project in 2017, we've seen the studio he created expand to over 100 developers, attracting people from Blizzard, Sony Online Entertainment, Daybreak Games, and more. This year especially, we've seen production for Ashes of Creation ramp up significantly, and in recent livestreams we've seen gameplay sessions of many core systems working, such as the Mayoral system, early hybrid combat, real-time node development, open world dungeons, a 40-man raid, caravan PvP system, basic professions, and the purchasing of in-node player housing. What's more impressive is the creative director's commitment to transparency, despite the project still likely being a solid 2 years from completion. Sometime this fall, we've been told that people who have access to the game's Alpha 1 test will be able to stream and make content about the game with no NDA. And when you consider that Amazon's New World still has a strict NDA, despite previously being 2 months out from its supposed release, to me shows a lot of confidence in a product. Now, all of that's not to say that Ashes of Creation hasn't had its problems or drama surrounding its development, because it certainly has. Releasing Ashes of Creation Apocalypse, the Battle Royale testing environment on Steam, caused nothing but confusion to the people that were casually following the project. And in the past, the community went long periods of time without seeing any tangible gameplay due to an issue where large portions of foundation code had to be rewritten, essentially delaying the game by 1 year. But in 2020, we've really started to see Ashes of Creation come together. Det där Ashes of Creation Apocalypse-grejen.
Jag hann aldrig testa det. I wish I had. Jag tror det hade varit, då hade jag kunnat mer om combat-systemet, om man säger så. Än vad jag gör just nu. Men jag hörde på när developern pratade med Summit och Shroud. Så pratade han om just den här releasen. De fick mycket skit för det. Att de släppte det. Och folk bara, aha, vad är det här? Är det här spelet ska vara? Du vet, de släppte det typ utan att säga någonting. Men via den playtestingen hittade de en grej som liksom de fick gå tillbaka och ordna. Som hade kunnat sabba hela fucking spelet. Hade de inte hittat det med den releasen, hade de säkert hittat det med typ en alfa om ett år. You know? That would set the game back even more. So, you know. Visst att det var, kanske var ett lustigt beslut, men came good out of it. Även fast spelet kanske tog en liten turn i sidan när det kommer till ryktet. Almost every monthly livestream we've been shown new gameplay. We've already had players get into the early Alpha 1 client and talk about their experiences thanks to no verbal NDA. And community perception of the project as a whole has shifted from extremely skeptical to cautiously optimistic. Whilst there's still a long road ahead for Ashes of Creation, I have to say that in the 5+ years I've been a full-time MMORPG. Det han sa där, det tror jag är jag. Försiktigt optimistisk. Då ska jag försöka hålla mig i huvudet. Medan det här spelet developas. YouTuber. This is the only upcoming MMO that I've been able to look at and say to myself, if this game releases, it has a real chance of being the next truly successful MMORPG. Thanks for watching. Jag tror ni i chatten. När det här spelet släpps, då kommer inte jag ha något liv. I'm a stream this all the time. Vi får se. Jag hoppas att det här spelet blir bra. Jag har letat efter ett spel som kan dra mig tillbaka in i MMORPG-världen. Jag har testat lite här och där. ESO var kul. Hade nog velat spela mera ESO. Men både Hult och Robin som jag körde med spelade inte så mycket av det. Umbra with thumbs up.